Tjena, tjena, tjena. Nu ska vi spela en låt som heter Min elefant. Och den börjar med höger hand. Det är 4/4 takt. Och vi kommer att spela de här tonerna. C, D, E, F. Och så lägger vi till den här tonen som vi inte haft nu på de här låtarna före. Nummer 22. Och det är tonen G. Då får vi alla 5 fingrar. Och det låter så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vänster hand kommer här. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I andra takten så vart det så här. Det låter som så här när man ska ropa ut någonting. Maten är färdig nummer 22. Eller Kalle söker sin mamma. Kom till informationen. Typ, men det är ett C-dur-ackord här. 4 plus 3. Ska vi räkna? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Och så bryter man den. Ju fortare du ser sådana här mönster, desto lättare och snabbare kommer det gå när du lär dig låtar. Nu kör vi från början. 3, 4. C, D, E, F, G, E, C. D, F, E, D, C, A, G. G, F, E, D, B, C. Finns en text också. 3, 4. Har du sett min elefant som jag fått ut av en tant? Är den inte härlig? Repris. Hon tog hem den från Badur. Där fanns gott om vilda djur. Resan var besvärlig. Tror väl jag det, om man ska ta med sig en stor elefant. Men du, träna på det här nu, trumpetar jag ut. Så blir du bra. Hej då!